Det är inte slut på finbesök för min del, utan här står jag med Magnus Gyllestad som är stadsdirektör i Södertälje kommun. Och Magnus, jag tänkte börja med att fråga, vad gör en stadsdirektör för någonting? Ja, det är en bra fråga. Jag ska, lite förenklat kan man väl säga för det första att jag är tjänsteman. Så jag är inte förtroendevald och därmed inte vald så att säga av folket. Så min uppgift är ju primärt att rådda tjänstemannaorganisationen. Så de lite drygt 6 000 anställda är ju de som jag ska försöka få att göra det politiken bestämmer att vi ska göra. Lite förenklat. Ja, men intressant. Och i de här tiderna så är ju, vet jag att kommuner över hela landet förbereder och bygger sin krisorganisation. Hur ser det arbetet ut? Det är ett intensivt arbete kan jag börja säga, och jag är jätteödmjuk att ta hand om det, för att våran historia i det här landet de senaste åren har ju varit, jag har varit väldigt duktig på att rusta ner det här. Vi var jätteduktiga ett tag. Så med det vill jag egentligen säga att det är ett ganska stort omtag som vi alla kommuner gör. Men just att få verksamheten att funka fast är väldigt påfrestande. Det går ju inte att komma ifrån att liksom titta lite på Ukraina bara för att få en bild av vad ska vi egentligen klara av. Och det är en liten omställning skulle jag vilja säga, både för mig och för alla andra. Och hur ser livsmedelsförsörjningen ut i det här arbetet? Den är ju helt avgörande, och det är också en omställning, för vi har ju gått från ett samhälle som snarare var optimerat på att man ska få grejerna precis när man behöver dem. Och det innebär ju att hela världen har varit med i en sån här kedja. Det visar ju sig nu att det är inte hållbart. Så den omställningen också, där jag är väldigt stolt och glad över att få jobba i Södertälje som är på en god väg. Vi har ju börjat jobba med det här, med det vi bland annat får höra goda exempel idag. Så en viktig del skulle jag vilja säga. Och som stolt Södertäljebo jag själv, så vet jag att Södertälje kommun jobbar ju väldigt mycket med att stötta lokala livsmedelsproducenter och så vidare. Varför gör man det? Ja, i grunden så får jag börja med att säga att det är en politisk vilja. Men med det sagt så är jag ju också glad över att få vara här. För jag tror att kommuner behöver vara en aktiv roll. Vi behöver vara en katalysator i det här. För det händer nog inte riktigt av sig själv. Så om vi ser oss som katalysator och får igång det här och får igång duktiga personer som driver för det, så kommer det liksom att börja gynna oss som samhälle. Så där tänker jag mig att vi som kommun har en roll. Och vi har ju sprungit på matlust ett par gånger här under veckan, och vi kommer förmodligen göra det igen. Men vad säger du om matlust och deras arbete sett till det du gör? Alltså det är ju en helt perfekt match. Alltså det som görs där, duktiga personer som driver den här frågan, gynnar lokala som kanske då inte är så stora än men behöver få liksom lite luft under vingarna. Och sen gynnar det där du ställde frågan om förut. Hur förbereder vi oss som kommun och samhälle? Så egentligen så är det ju liksom bara träff, träff, träff på alla saker vi behöver göra. Perfekt alltså. Match made in heaven låter det som. Men stort tack för att du tog dig tiden och kom hit och förklarade de här sakerna. Så får du ha en fortsatt trevlig vecka här på Science Week. Tack så jättemycket.